till. En till, en till. Ja, nej! Precis, precis. Nej.
Och jävlar, det kör han. Han slår en långt bort. Känns det bra? Ja! Vad jävla bra väg! Ångrar han tog sig? Ja. Det är inget tvekande, nej. Nej, för jag sa ju till innan den började låta. Du, det är på VK'n. Det är på Exxon. Är det? Jajamän att det är. Det är det ju. Jajamän. Stämmer tyvärr. Vi har förstått det. Hade du fått bestämma så hade det varit klart för en timme sen. Ja. Jag kan ha foten där för lider den inte. Skapet med det. Tror du det är lossa? Ja.
inte i hovet. Åh, ja! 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 Fy fan! Han har fått glida ur hovet för att turva. Det är ett knapp ner. Fastnar du med någonting med hovet? Nej, fan. Han vill ju inte bli riktigt. Åh, fy fan, vilken hovning. Du är kung ju. Jag tog ju liksom. Jag tänkte, nu dyker du i efter den. Helvete! Fy fan! Vilken jävla skid detta! Vilken jävla skid! Vänta, vi tar oj. Vad är det så här? Jävlar! Vilket jävla tråkigt! Det är riktigt as! Fy fan! Hur lång tid har du på? Ja, vi har hållit på i... Vad är klockan? Jag ser inte. Vi har 1,5 timme. 1,5 timme.